För Liberalerna kommer skolan alltid först. De senaste åren har Liberalerna ansvarat för skolan i Järfälla kommun. Och vi har gjort en historiskt stor satsning på mer resurser till Järfälla skolor. Det här gör att Järfälla nu är en av de kommuner i länet som lägger mest pengar på skolan.